Vad jag tänkte ta upp i den här videobloggen är typiskt australienska grejer. Så, nummer ett. Deras kaffehysteri. Alla kaffemaskiner har 58 000 olika knappar. Alla olika sorters kaffe. Jag gör all kaffe på samma sätt. Inga märker om Kina. När det kommer till deras matkultur så är den ju nog ganska inspirerad av England. Pajer, fish and chips, gravy, chips and gravy, Sunday roasts, och så vidare och så vidare och så vidare. Australiensarna hälsa. Man är inne och bara, hi, how are you? Du vet aldrig vad du ska svara. Jag tror man måste vara uppvuxen med det här, för det förstår jag inte. Det är så himla frustrerande. Hi, how are you? Man bara, hi, I'm good. How are you? Då har man bara gått iväg och fortsatt med sina liv utan vidare bry. Där står man som ett många. Men jag kom ju på att man typ kan göra det på två sätt. Ändå gör man det lite snabbt så här, hi, how are you? I'm good, how are you? Eller så gör man det bara långsamt, typ, hey, how are you? Hi! Smile and wave. Något annat de är jättestolta över är sin sport. Hästracing är sjukt stort här, liksom överallt. Och deras furry, som är deras version av fotboll. Det är typ som en blandning mellan fotboll och rugby. Men rugby utan den här skyddsutrustning. Tur att ingen australien ska förstå det. Något annat som man ju kopplat till Australien är att allt kan döda dig. Så man vågar ju aldrig gå ut utan skor eller något när det är mörkt. De har fan grodor som sprutar gift och de har sniglar som skinner dödar dig. Ormar som typ kan äta upp dig. Nej, bullshit, det är de inte alls. Det är typ i Amerika någonstans. Typ 10 år efter i alltid så har vi uppkoppling att göra. Alla abonnemang fungerar på olika ställen typ. Det här leder då till att varför många människor dör när de far på sina roadtrips. Jag måste hoppa över från olika abonnemang hit och dit för att det ena fungerar där och andra fungerar inte där och tredje fungerar högst som jag inte behövt haka. Hur de också säger hej då, typ så här, de säger too easy, take it easy. Doesn't make any sense, liksom. Jag kommer i Finland bara när man går ut från en restaurang och bara, ja, ja, för lätt, ta det lugnt. Okej, igår var det Finlands självständighetsdag. Woho, 98 år, skål, grattis. Jag spenderar Finlands självständighetsdag med att servera 25 finnar. Det är kul. Man är så jävla bra på finska. Så jag tänkte att jag ska avsluta med lite hälsningar från mina kollegor. Där de skulle få se trevlig självständighetsdag. På svenska. Enjoy. Trevlig Trevlig job done digets done Finland Finland Trevlig Salafitita Finland Trevlig slagdigdigdag Finland Charlin Sajolivastan Dag, Finland? What is it?